God morgon. Här sitter jag i min glam-studio i mitt kök. Alltså det här är helt otroligt. Vi har Dardan här. Vi har Paulina här. Hej! Och vi har Bea här. Och sen är vi mig. Och nu ska vi göra den här final touch med läppar. Och sen lite touch i att göra håret lite. Ska vi göra lite vågigt här inne eller? Ja, bara lite svalligt. Lite svalligt. Nu kör vi. Skrämmande hela tiden, sen kommer jag på att du är gravid. Det står ju fan. Nu går jag, hejdå. Nej Paulina, gå inte. Jättetrevligt. Och gud vilken lyxmorgon. Vill du komma och fixa mitt hår imorgon igen? Så bara säg till. Ska vi göra på salongen? Ingen fara. Åh nej. Du, tusen tack. Puss och kram. Vi ses snart. Ja, det gör vi. Men du, blir det fortfarande 8:30 imorgon? Jajamän. Okej, toppen. Puss och kram. Längtar Paulina. Det gör du va? Så, idag har vi alltså en content-dag. Och jag tänkte bara att ni skulle hänga med på allt möjligt. Alltså det är inte ofta jag tar med er på content-dagar. Så idag har jag då min otroliga filmare Elin här som brukar hjälpa mig att spela in typ samarbeten och så. Sen har jag ju antingen Hanna som brukar sminka mig eller då Dardan som jag nu har blivit sminkad av 2 gånger. Jättegrym. Och sen har vi då Bea som hjälper till liksom bakom allting och typ roddar till exempel nu. Sätter upp blommor så allting är fint och allting. Så här funkar det egentligen då när vi spelar in content för att typ maximera och göra det bästa och leverera ambitiöst och fint content till mina kunder. Och på tapeten idag är bland annat då Kappahl. Och den här pyjamasen är från Kappahl. Alltså jag dör för den finns till hela familjen. Alltså förra året när jag pratade med Kappahl så visade jag upp en pyjamas som var för hela familjen. Alltså den fanns för små barn, lite större barn, mamma, pappa. Och det är så jävla mysigt. Man kan tycka att det kanske är lite så här klyschigt, men jag kan tycka att sånt där är så jävla mysigt. Så när vi klädde granen häromdagen, jag sa ju det i min förra vloggen, så hade vi alltså alla på oss den här pyjamasen. Och det var så gossigt. Jag kan slänga in en liten videosnutt här. Nej men alltså det är så fint. Så nu ska jag spela in Kappahl så jag ska sitta och visa upp lite plagg. Och sen ska jag även ge er så mycket tips på plagg till både bebis men också till Ivy. Alltså det finns en nyårsblåsan, julblåsan, allting. Och det finns så mycket fint nu så jag är så taggad verkligen. Så om ni är intresserade av det så får ni kika snart när jag lägger upp det samarbetet på Instagram. För det ska upp på Instagram. Och sen ska vi spela in några fler samarbeten när Elin ändå är här idag. Så att jag tänker att vi sätter igång. Så att jag tänker att ni får hänga med lite behind the scenes idag. Nu kör vi. Välkomna till en ny jävla vlogg. Men det är Bea som har gjort de här blommorna. Det här samarbetet. Jag och jag har ju bestämt att vi gillar inte ordet assistent. Nej. Koordinator och creative Content creator. creator. Exakt. Hon är typ chef för projektledare också. Och projektledare. Ja. Det gillar vi också. Ja. Men Okej. vi är ett team som skapar det här. Ja, 100%. Men nu då kör vi igång. Ja, är du redo? Jag är redo. Då kör vi. Okej, den här storyn är tillskapad. Okej. Nu håller Klara på att spela in ett samarbete. Och nu ska jag röja upp köket här. Och så ska vi spela in ett annat samarbete. Och något man ska veta, att när Klara har contentdagar, då, alltså det körs på. Man kan tro att Klara är väldigt så här flamsig och så, men när det väl gäller, alltså när vi har contentdagar här hemma, då är det ett hektiskt schema. Alltså det är mycket som spelas in. Så nu ska jag röja köket och så ska vi snart spela in här. Okej hörni, det här nedslaget är tillsammans med Meds. Och Meds har jag jobbat väldigt länge med. Och Meds har ju riktigt bra produkter och det är ett riktigt bra apotek helt enkelt. Och det är ju någonting som jag verkligen älskar med Meds. Och som jag utnyttjar väldigt mycket med Meds, det är att få hem mina receptbelagda mediciner direkt hem till dörren. Alltså hur smidigt är inte det? Man behöver inte längre gå någonstans. Man kan nästan bara ligga här
och ruva liksom och få hem allting till dörren. Det är väl någonting som alla uppskattar. Och idag har jag jultomten till ära, för det är det jag känner mig som. Ja, lite smått och gott att visa er faktiskt. Och jag har liksom serum, jag har mascara, jag har micellärvatten, men jag har ytterligare en grej att ge er. Och med min kod TAMBY5 får ni 5% rabatt extra på Natural Cycle med min kod TAMBY5. Ett varumärke som jag har fått upp ögonen för väldigt mycket, det är Lumene. Och jag har jobbat med dem tidigare och det här är ju liksom några serum som jag tror att ni känner igen från mig. Jag har faktiskt tipsat om de här tidigare. Och det är dels det här serumet som är ett C-vitaminserum. Och det heter Glow Boost Essence. Och ett C-vitaminserum jobbar ju just på att få huden jämnare, slätare, ger lyster, ger glow. Jag kan säga att det doftar fantastiskt för man känner sig så fräsch när man har smörjt in sig med det här. Det är verkligen liksom den här citrushärliga fräscha doften. Så det här är verkligen ett serum som passar dig om du vill jobba på till exempel pigmenteringar som jag gör. Jag fick ju väldigt mycket pigmenteringar nu under graviditeten. Så det här serumet jobbar jag med stenhårt. Men vi har ett till serum. Det är det här rosa serumet, Vegan Collagen Essence. Och det här är också ett serum som ger otrolig lyster. Men den jobbar på att ge huden mer spänst, mer glow, mer återfuktning och mer lyster, precis som jag sa. Båda de här går jättebra att kombinera tillsammans, men det är lite vad ni har behov av. Men till exempel så skulle ni kunna använda den här då på dagen och sen lägger ni den här på natten för att jobba på pigmenteringar och ojämnheter medan ni sover. Det är faktiskt 2 riktigt bra serum. Vi går över till micellärvatten. Och micellärvatten tror jag många känner till. Till exempel har ni bråttom och känner bara så här: jag vill bli av med sminket, jag vill känna mig fräsch, men jag har inte tiden just nu. Lägg det här på en pad, dra. Den här tar bort även liksom det värsta makeupen. Det här micellärvattnet tar även bort min vattenfast mascara. Så att jag kan säga att den här är skitbra. Jag brukar använda micellärvatten som steg nummer 2 efter att jag har rengjort ansiktet. Jag rengör först, grovrengör och sen, det här om tiden finns. Sen lägger jag på en pad lite micellärvatten och sen drar bort det sista bara för att make sure att allting liksom har avlägsnat från huden. Och det jag gillar med den här, den lämnar inte huden stram, den lämnar inte huden torr, utan huden känns behaglig och du känner dig väldigt fräsch efter. Och sen har vi den här mascaran från då L'Oreal. Det som jag vill verkligen höja med den här mascaran, det är att den jobbar verkligen på att få dina fransar långa. Det är liksom de här dramatiskt långa fransarna. Och det jag verkligen gillar med den här mascaran, eller det som jag liksom gillar med mascaror overall, det är att jag är väldigt känslig mot mascaror som klumpar ihop sig. Jag vill ha liksom fransarna väldigt nätta och långa och att de bara ser liksom fina ut. Jag vill inte ha det här liksom klumpiga utseendet, utan jag vill verkligen att varje frans ska få sin tid, om ni förstår. Och det hjälper verkligen den här mascaraborsten med att få den looken. Just nu så är det 25% rabatt på nästan hela hemsidan hos Meds på väldigt många varumärken. Och där krävs ju ingen kod, utan det är bara 25% rabatt. Så ni behöver inte skriva in någonting, ni behöver inte tänka, utan ni behöver bara i så fall gå in på Meds och handla. Men om man nu vill testa Natural Cycle så får ni också redan 25% rabatt av Meds, väldigt generöst. Men med min kod, jag är ännu mer generös, så får ni 5% extra just på Natural Cycle med koden TAMBY5. Jag vill berätta för er om Natural Cycle. Jag sitter ju här gravid, men och då kanske många tänker, varför har du då ett samarbete med Natural Cycle? Jo, för att med Natural Cycle så kan du dels förhindra graviditet, men du kan också planera graviditet, du kan följa din graviditet och i appen enkelt se hur du mår efter en förlossning och en graviditet. Så det finns 4 olika lägen i den här appen som man då liksom enkelt kan följa. Och för er som inte vet hur Natural Cycle funkar, det är en termometer som mäter din kroppstemperatur. Och om du till exempel då vill förhindra graviditet så kommer den visa en symbol som är okej, nu borde du inte ha samlag om du inte vill bli gravid. Men runt ägglossning så stiger kroppstemperaturen. Så Natural Cycle är ett väldigt enkelt sätt att kunna förhindra graviditet som sagt, men också planera en graviditet. Och det här sker då helt utan hormoner, vilket är väldigt bra. Jag kommer verkligen börja använda Natural Cycle nu när jag har fött ut den här lilla krabaten. För då vill jag gärna förhindra en graviditet, men jag vill inte börja äta massa hormoner eller stoppa in någonting i kroppen. Utan jag vill testa att bara mäta min kroppstemperatur. Och Natural Cycle hjälper ju dig att få koll på var du är i cykeln, när du ska ha din mens, när du har din ägglossning. Så det är väldigt enkelt att tracka i din kalender i appen. Vet ni vad? Det här var allt från mig just nu. Glöm som sagt inte att det är 25% rabatt på nästan allt från Meds. Och med min kod just nu TAMBY5 så får ni 5% rabatt extra på just Natural Cycle. Länk finns direkt i beskrivningen.
Bea! Åt fel håll älskling! Jo, så. Jo, det var så. Så är det. Nej, som du gjorde. Aha. Sen, Nej. Nej, det är fel. Det är fel. Det är Det fel. är fel. Det är det jag säger. Börja från den fina sidan. Börja fina sidan till fel. Exakt. Så nu har vi spelat in samarbeten, vi har skapat lite content i övrigt till mina kanaler. Och nu ska jag på ett möte, och vad ska du göra, Bea? Jag ska hämta lite paket. Det är inte det roligaste. Men jag älskar att köra bil. Så att Ja, det är det. Ja. Bea älskar den här bilen. Alltså hon kör Alltså, gärna mig till älskar. möten. För att jag Du ska faktiskt tänker på typ möten inte nu. det. Nej, men det är så nice att du kör mig på möten. Att jag inte tänker på att du kör mig på möten. Ja. Eller du sa, ja det kan du göra. Ja, Ska men jag gud. inte boka Uber? Ja, du menar att jag inte tänker på att fråga dig om att köra Ja. mig? Ja, men det är nog bara för att jag har väl aldrig blivit körd till något möte. Nej, det är Nej, lyx. Det är lyx. Så nu ska vi göra det. Och det här mötet tar nog max en timme. Och sen så ska vi mötas upp hemma igen. För vi måste städa i ordning allt hemma nu efter de här samarbetena. Och sen ska jag hämta Ivy. Och sen ska faktiskt jag ta ut John på en dejt. Så att jag ska ta honom. Han älskar ju skaldjur. Så att vi ska gå till Sturehof. Nej, du skämtar. Nej. Det sa inte du till mig. Ja, han älskar ju skaldjur. Ja. Så att vi ska till Sturehof. Och jag tycker egentligen kanske inte att Sturehof är den mysigaste restaurangen att gå till. Jag tycker typ såhär, Sturehof är nice om man ska ha möten och sånt, du vet. Ja. Men de har ju så god mat. Ja. Så att jag tänkte ta honom dit. Han vill ha en skaldjursplatå. Det är liksom Gud det. vad trevligt Ja. det där. Jag önskar att man kunde ta ett glas vin, men det kan ju inte jag. Nej. Men jag ska äta deras otroliga torsk med så här, ägg och pepparrot och räkor. Den är otrolig. Och efter det ska vi faktiskt på bio se Gladiatorfilmen 2. Just det. Och så sa Bea i morse, vad är det? Jag har inte Nej, jag har sett inte den. sett den. Nej. Det är för att Bea är typ 14. Men vad är det för film? Bea är 22, filmen är 24 år. Ja. Alltså den Vad släppte, handlar den om? Är det en ettan skräckfilm? släppte för 24 år sedan. Oj. Ehm, Nej, får man bara svänga här? nej. Nej. Alltså den handlar om gladiatorerna. Alltså inte gladiatorerna. Är du redo? Det är Nej, inte den. nej. Det är inte den. Vet Utan du så var här, ute igår så var det så. romarriket typ. Ja, fattar. Ja. Den är så bra. Ja. Har du sett typ vad heter den här serien som jag älskade? Som John, som är jättestor, en serie. Från typ så här- Ja, Prison Break. Nej. Nej. Ja. Nej, den här serien som är jättestor, den har vunnit allt. Den är typ, den filmar i Nya Zeeland. Jag tror du frågar fel person. Nej men snälla. Men jag vet inte. Ni vet ju vilken Nej, men serie nu jag blir det menar i alla pussel fall. här igen. Ja, och skitsamma. Vi är 22 så den här filmen är ju äldre än vad hon är. Ja. Så vi ska se nummer 2 nu och det är en skitbra film. Jag rekommenderar dock Ja, att se ja. ettan och sen 2:an då. Jag får se om 2:an är bra, det får vi se. Men så att vi ska få gå på en dejt för första gången. Jag vet inte när vi gjorde det senast. Nej, Alltså bara vi typ två. innan Ivy. Eller? Ja, alltså såhär, vi var ju i Kroatien en vecka i somras. Ja, men då då var var vi Ivy med massa med. vänner. Nej, Ivy var inte med. Hon var inte med då. Nej, det var ju Oj. första gången vi lämnade henne på det sättet. Sen var vi på en lunch för ett tag sedan. Men det blir inte heller det här festliga liksom. Nej. Nu ska vi faktiskt gå på en middag tillsammans. Du ska vara dösnygg. Ja, vi får se vad jag hinner. Men det viktigaste är bara att vi två kommer ut. För jag var först här, jag bara, John skulle fråga om några vänner vill hänga med. Han bara, nej, bara vi. Okej, nu har jag lämnat av Klara. Så nu ska jag ta bilen och hämta lite paket. Tänk att ni får följa med mig. Okej, först och främst ska jag lämna ett paket. Tänker vi gå in och göra det. Hej! Jag ska lämna tillbaka det och så ska jag hämta ut ett paket. Toppen, tack så jättemycket. Ha en fin dag. Så, det var första hämtat. Kör vi till nästa. Hej, jag ska hämta ett paket. Ska vi se, 9854. Det är till Klara. Det var stort. Grymt, tack så jättemycket. Ha det bra. Här var jobbigt. Åh gud. Så. Och det var här någonstans som Bea kom åt knappen på kameran och tryckte att alla klipp hädanefter blev slow motion och dessutom inget ljud.
Så hon sitter nog och pratar om att nu är hon utanför mötet och ska hämta upp mig. Jag hoppar in och ni ser ju hur nöjd jag är. Jag var så nöjd med det här mötet. Det var så trevligt. Det var en god lunch och det kändes så bra. Plötsligt kommer vi in på att jag har mycket kontrollbehov. Jag frågar faktiskt Bea, vad tycker du om mitt kontrollbehov? Och Bea säger, jag har faktiskt inte märkt av att du har det. Och då svarar jag, nej men jag litar ju på dig Bea. Det är därför jag inte har kontrollbehov på dig. Men då visste jag inte att hon hade kommit åt slow motion-knappen. Men det är en annan historia. Men sen var det dags för mig och John att hämta upp Ivy från förskolan. Vi snackar en massa skit här och nu är vi redo för att gå hem. Mamma kommer för att ta hand om Ivy och vi är redo för en dejt. Så vi sätter oss i taxin för att åka mot Sturehof och John är så taggad för att beställa in lite hummer. Men herregud, nu ser ni ju. Han är så sugen på den här hummen han har beställt in. Dyr var den också. Ja hörni, det var dagens vlogg. Tack för att ni har kollat. Och jag lovar er, på onsdag då är vi tillbaka med vanligt ljud och vanligt format. Tack och hej!